Om jag vill göra en genväg till en mapp som jag hittat som var intressant, den här till exempel Recent, då kan jag göra Save Bookmark, spara bokmärke. Och här kan jag då skriva i ett vettigt namn på den, nytt på Infomac. Då kommer det bokmärket att finnas med i bokmärkeslistan varje gång jag öppnar en Archie. Och för att visa hur det ser ut så stänger jag av programmet och öppnar det igen. Och här kommer då programmet upp och det låg på en, så då kan jag snabbt skriva en på skrivbordet, mitt tangentbord. Och där har vi det, nytt på Infomac. Behändigt, eller hur?